allesammans och välkommen tillbaka till en helt ny vlogg. Hej allesammans! Nej men gud. Vi ska i alla fall nu då dra till stranden. Vi ska nu till stranden, det sa vi, eller hur? Yes. Och sedan så ska vi ikväll på middag med några tjejvänner. Nej, med några Just vänner. det, vi ska kräftskiva. Exakt. Jättemysigt, havsutsikt och så. Och sedan så ska vi, efter det så vad var det då? Och sen efter det så kanske vi hittar någon fest att dra på. Kanske. Vi får se helt enkelt vad vi hittar. Precis. Men nu ska vi i alla fall dra till stranden och ja. Och gud vad kul. Ni kommer få träffa, vänta, oj. Som ingen vill. Han står här utanför min dörr och tror att allt kan bli som förr. Just det, vi glömde också säga att innan kräftskivan så kanske vi drar hem till våran lägenhet och Och gör oss lite finare så för vi har jättelite kläder. Ja, Bland annat. precis. Ja, det tycker jag vi gör. För Det tycker jag med. För jag har jättedåligt smink, eller jag har typ inte smink med någonting. Nu har vi varit på Haslö och hämtat upp Lovisa! Så, nu är vi här vid en strand. Det blev inte den... Vad skrattar du för? Det blev inte den vi tänkte åka till, utan det blev en annan. För det var så mycket folk på den andra. Så att, ja. Men nu har vi hämtat upp 2 tjejer till. Så... Och sedan ska vi träffa 2 killkompisar här borta med. Så det här blir jättebra. Här har vi vårt sällskap. Alla. Säg hej till vloggish. Titta vad mysigt. Så, nu ligger vi här på en jättemysig strand. Byter om. Ja, nu har vi varit här på stranden och nu ska vi hem, fixa i ordning oss lite och börja förfesta lite granna. Och sedan så ska vi köpa en massa grejer inför middagen ikväll. Samt börja duka upp bordet och göra det fint tills våra fina vänner kommer. Så att det är vad vi tjejer ska göra nu, helt enkelt. Okej, nu är vi här vid Maxi. Där har vi det. Och vi ska nu gå in och köpa lite saker vi ska ha till ikväll. Har vi maten nu? Nej, Jag har valt att gissa hur mycket priset ska gå på och jag tror 750. Filma på det här. Vänta, Vänta, filma här först. Alltså det är mycket. Så jag tror att det kommer gå på 950. Och jag gissar på 690. Ja, 690. Ja. Vad står det? Jag tror 750. Kolla, Nej, vem är det som vinner? Vem är det som vinner? Du ska... Så, nu har vi handlat maten till ikväll. Och det gick på 887. Så alltså tjejer, vem hade rätt? Ja, du. Jag hade rätt. Vad säger ni? Ja, så nu så ska vi ta bilen hem, fixa i ordning oss och sedan måste vi faktiskt iväg till det stället där vi ska äta och börja packa. Eller nej, börja duka borden helt enkelt. Så att det här kommer bli så kul tjejer. Alltså verkligen så mysigt. supermysigt. Ja. Men nu ska vi hem och sminka oss och sätta på oss lite finare kläder. Ja, och sen är det shot så här. Men sådär, så att nu har vi kommit hem och vi har påsarna här. Vi har plockat in såserna i kylen. Så att nu ska vi bara fixa till oss det sista. Okej, så här. Ska jag bara skruva? Du får inte hålla uppåt utan du får hålla det ut. Alltså ut och så. Så. Ja. Ska jag köra? Ja. Kommer det låta? Jag vill göra det. Nu ska vi hälla upp drickan i dessa fina glas. De är i stan nu, så jag säga. Är de? Ja, men jag vet inte vad de är i stan. Eller hur?
Så. Kolla vad fint. Sådär, så att nu är vi färdiga och jag och Michelle har bytt om till våra finkläder för kvällen. Och Lovisa har inte bytt om än, men vi ska åka förbi hennes hus så att hon också kan byta om. Men i alla fall, det vi har på oss, Michelle. Vill du visa din först? Fint. Okej, så det jag har på mig är den här klänningen. Ser ut så här. Wow. Och sen har jag bara en vit magväska och en svart tröja om det skulle bli kallt senare på kvällen. Och det jag har på mig är den här rosa silkesklänningen med lite puffärmar, en magväska och en skjorta om det skulle bli svart. Och en tröja ifall det skulle bli lite kyligare. Ja, och nu står också våra vänner nedanför och väntar på oss. Så att vi ska dra ner nu. Så att, är vi taggade, tjejer? Ja! Yes! Focus on me. Sådär, nu har vi... nu har killarna kommit här. Så nu sitter vi då här. Tjejerna är här. Killarna där fram. Och vi ska då till Hasslö. Ja. Till en liten stuga. Vi ska då till en sjöbo. Och där ska vi äta lite mat. Precis, kräftskiva. Hur mysigt? Så mysigt. Jag ser så fint ut. Gick det bra? Nej, gick det bra? Slog du dig? Nej, gick det bra? Sådär, nu har vi varit här hos Lovisa och hon har bytt om. Jag får se din outfit. Wow, vilken pingla alltså. Oh my God. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy girl. Nu har vi då kommit hit till det här stället. Och det är fullt med mygg här. Hallå eller? Är det festen där? Vad fin du är! Gud vad fint! Wow! Nu står vi på en toalett här på en pizzeria i Hasslö. Och det blev kaos där borta. Alltså mina ben, alltså de har så mycket myggbett på sig. Det är helt sjukt. Vi stämde, alltså vi äter på en pizzeria istället. Så vi tar den här middagen när vi har ett bättre ställe att vara på helt enkelt. Precis, för att det gick verkligen inte vara där. Det var fullt med mygg. Katastrof. Ja. Så att nu ska vi i alla fall äta pizza tror jag. För vi har inte ätit på jättelänge. Okej, så Madlady har just nu en riktigt stor lagerrensning. Med riktiga pangpriser på deras hemsida. Så att vi har plockat hem lite saker från Madlady som vi tänkte visa upp nu i slutet av videon. Och vår kod kan ni bara använda på ordinarie priserna. Så att nu tänkte vi visa lite plagg ifrån dem. Så att det är bara att fortsätta kolla helt enkelt. Så att först har vi den här tröjan. Och som ni har sett kanske så är såna här tröjor jätteinne nu. Så jag kände att jag också var tvungen att klicka hem en. Och jag älskar verkligen färgen. Alltså det är så fin lila färg. Och som ni ser här så har jag knutit det så här. Vilket jag tyckte blev finare när man gjorde så. Och så den här väskan då. Den här är också från Madlady. Som ni ser så är det så här matt. Det är en sån här väska man har så. Den har så här silverdetaljer. Alltså jättebra. Ja. Jag önskar att väskan inte var så himla stor. Att det var ganska diskret men ändå liksom... Ja men precis. Finns där. Ja. Jättefint. Älskar det. Ja, verkligen. Okej, så att plagget ifrån Madlady är den här kjolen. Det är en jeanskjol med en fin söt slitning här nere. Ganska basic skulle jag säga. Söta fickor. Samt fickor bak till. Dock är den här kjolen lite stor för mig. Jag tog i storlek S. Jag trodde att den skulle vara lite mindre i storleken, men det var den inte. Och just jag glömde också säga att den här lila jag testade, den tog jag i storlek XS. Den är verkligen så här jättestretchig. Och jag tog samt en i vit. Och den är lite så här smörvit. Så den är inte riktigt kritvit. Men det är väldigt fint det med. Nästa plagg så har vi denna klänningen. Alltså hur snygg var inte denna? Jag älskar verkligen detaljen här. Att det är en vit text. Jag tror det är ett märke. Den ser ut så här. Den har en dragkedja ända upp. Och denna tog jag också i XS.
Man kan även justera axelbanden, vilket jag tycker är jättebra. Nästa plagg jag tog var faktiskt ett set. Jättegulligt set, jag älskar färgen. Det är ränder här på sidorna, samt andra sidan med. Det är stickat, alltså jätteskönt material verkligen. Och väldigt stretchigt, vilket är väldigt skönt. Och detta setet är i storlek XS och det passar helt perfekt. Dock en nackdel jag kan tycka är att man ser igenom lite här som ni kan se. Har man rätt underkläder så syns det inte. Okej, så mitt nästa plagg är faktiskt en satinklänning. Och denna blev jag tyvärr inte jättenöjd med eftersom den ser ut som en liten pyjamas på mig. Men det kan ha att göra med att jag tog den här i storlek S. Jag tror inte det fanns i XS så att det var därför jag tog i S. Och en sak jag älskar med den här klänningen är att de har jättefina band, axelband, diamanter. Vilket piffade upp den här klänningen så mycket. Men som sagt, lång klänning och i satin. Och här har vi en jättefin jumpsuit i svart med ett hål här vid magen samt V-ringet upp till. Shortsen är stora, pösiga, jättesköna. Känns lite som en klänning men är liksom ändå shorts. Och det är så att man knyter upp till här. Så här kan man välja lite själv hur öppet eller stängt man vill ha liksom. Och den här har jag tagit i storlek XS och den sitter alldeles utmärkt. Okej, så näst ut har vi en beige body. Lite så här typ mellan beige och korallfärgad typ. Och så har den jättefint sånt här mönster. Och den är V-ringad. Alltså verkligen så snygg. Och denna tröjan tog jag i XS och den satt verkligen så bra. Sedan så har vi den här t-shirten. Detta är i storlek XS och som ni kan se så är den väldigt oversized. Jag valde inte denna själv utan vår samarbetspartner skickade med den här frivilligt. Och jag älskar texten på den här. Det står "More money in the bank won't make me rich. Experience will, relationships will, friendships will, music will, art will and love will." Vilket är ett så himla fint budskap. Och sedan hörni har vi ett till plagg som verkligen inte heller är ett plagg jag normalt skulle gå runt i. För det är inte riktigt min stil. Men alltså där har jag lite fel för att jag älskade den här. Alltså den här var så himla cool. Det är då en jeansjacka, lite slitningar här och var. Och jag har gjort så att jag vek upp armarna. Det gjorde den ännu tuffare. Ja. Och glöm nu inte att handla för vår rabattkod Olsson20. Och vi ber så hemskt mycket om ursäkt för att den här videon inte blev den bästa. Men vi pumpar vidare och det kommer självklart mycket roligare och mycket bättre videos. Men jag hoppas att ni allihopa mår jättebra och att ni har en fortsatt trevlig dag, kväll, natt eller vad som. Så ses vi helt enkelt i nästa. Puss och kram, skumbanan. Nej men gud, det ser vi aldrig igen.